Jag heter Christian Arnbom. du är advokat och jag har jobbat med exploateringsfrågor i snart tio år. Kursen Exploateringsavtal, juridik och strategi går igenom de regler som finns i plan och bygglagen rörande exploateringsavtal och vilka avtalsvillkor som får ingå i avtalet och de avtalsvillkor som inte får ingå i avtalet. Kursen går även igenom vad som händer om avtalet skulle hävas. Kursen riktar sig till dig som är jurist eller jobbar på exploateringsenheten hos kommunen och känner att ni vill ha mer kunskaper i ämnet. Välkomna!